så är det att Jakob vann krona. Så han släpper faktiskt att bestämma hur det börjar. Ja, men det var sure. Hey man! Tror du affär mot en ordentlig outjory av en rappare och mest extrema happare? Det Sten i Svenka som i telefonen och jag blev inte bleker i grunn. Jag har smiast, nästan reast. Det säger Sten, är inte friast att du gör mig en navn av båret så ska se dem i torre. Ja, det snurr sig. Det snurr sig med en klorande kamp här, en brutal anfärna. Det snurr sig om självan Jakob Rehn. Okej, säger menar du henne? Du kanske menar att det han ska steina sten till. Ge honom gri. Att det bråta atlan gåan si. Det smave böttene må få fri. Att det där reina pedofili. Jag knuser mannen och i Petter. Jag som knätter. Det enda som är rätter är det som är skudd ut att det tar er mätter. Problemet är bara att lösen är bara att picka lite Petter av knätte. Det är det enaste liv du har i Jakob Rehn till fucking sista døgn. Fuck jag vilja vara domare i kväll. Du är så nämmer att hast. Du först tvär stämmer till allt. Du först henne tja Jakob och så henne tja Rehn. Tror jag att medan mitt har är grått så är tutt liv grått och utan mått. Du är en joint utan pott. Du är amatörjar utan spott. Du är come on. Du är aldrig mocka när damer som har flott. Och till han sintre som du har nått. Till han har gjort dubbelt så gott. Okej? Innan vi har bajer sniffa kava. Men medan to får omkring kroker, nyaste råker, istegate, att ta till skittna kok, så var mitt kokain från Pablo Escobar och i Medellin. Du har det totalt flopp innan hiphop. Du har aldrig gjort snäka som vi fänka, och sen sunt en ägarsättning är det sant inte svänka. Min hit kan släcka från talt. Och jag är inte bara skalt, jag är inte vald. Nu vet jag det. Nu är bara män i landstörnen och rejsockarna like och som är svagt. Kvui! Ja, det tog att Kare Kohl har sagt att Löjve är en laktadje där få makt. Byron Nilsen må tåla alla förakt till han tar inte gänga mot det tog som jag har sagt. Hävdar inte dick så att det är utanför politik. Okej? Jag går gärna och to. Vi hänger samman som han som är fyster. Hänger samman med tog som är syster. Som en domina och en masochister. Som en som dräcker och en som tister. En som är heiter och en som frister. Som en alfonser och en fucking tös. Som en neve och en fucking nös. Vi är färdiga, ska man säga, att jag är Louis Vuitton om stan. Bara har karriär i Köpenhamn.
Men livet er goa liv, vi overast i etage, vi fejtar i gage, regligere massage. Så komst du ångat i ordentlig fram livsens fromage, men stendt ut under reie mustasje, omkrar garage, og serverer Stix and sushi. Og sier, lät mig stinka min dick og på en tushi. Ta här kommer onkel dama, kaliber Gucci. Men ta djävur ikke fise, att lukta av wasabi og soja, så att du måste leta det nøya vid 6 för tjej. 5 plus 2, Jakob og Rane. För du battlar Robert du, a most of more the gay. Hey, det way for easy pray. Du är fullständigt besatt av bösson och det är så förståra att folk inte längre kallar det 2 namn, men 4. Inte bara Jakob Rana, men Jakob Jennes av Rana. Och du är så fucking aggressiv att jag kallar det Rana Road Rage. Och vet du kvart, tar Rana Road Rage rippar och rymar rapp, handan rimar om rumparar och reivarhål, tar röntgen han sig självan av ränkerna. Okej? Twin trademark line är att illtångt är inte illtångt för studier vi. Kanske det. Problemet är bara att alla en akkurat här är då ett störst runt fucking 0. Har du sörsta rymar inte, ta inte fucking rymar inte! Knockout! Yes. Først og fremst, juror, du virker som en fitte fyrer. Jeg synte tabler, men ikke bytter. Men hei, til alt så vil jeg røyne seg i ildtankt. Alle spøkene er åpenbart fra 16 til 5,5 her. Du er en og mer som en skrevjende tøyk her. Skriftligende langt etter løyk her. Hva er cooler og spesieller. Alle politikere er fucking grøyler. Så tar du sarstan, sier vi kjærstan, at da sastan vil loppna seg og flaksa. Sier vi kara cool, at Arjen 2, hver gjørder har vi rappa. Sier vi Herald, at da pjatti og mara fucka enda danska. Sier vi Esmar Esterøy, at nu er røntgen goa mamma. Fakta, sjurur. Allt det att du rappar manglar så lägg taktiskt sint. Du gör det först rappar till grin. Eva Vittle gör det först battle rap till ett tänk. Som hese politikeren rønner vinna feltje, det ikke en gang det rymverst. Du illtankte meg først enn Jørgen Niklas Hensa utslengst. Okej. Öll din karriere som en måltøy. Fylg nu vidt ut det satt. Du kan strøyast fyrgår med, men noen sier at det er latt. Ja, du kan bygge på, pynte på. Livet din ratt, men du først alltid være en skit utan pipar og salt. Og senaste sate, Mr. Skåle, rannst du rundt som en spassar i rennebreidene. Og til tekken som ikke har sett en runde fyr, ser det ut som en rasande webs for egene. Armene færre rundingar, han gleivar for å skunda seg oppat her, ser ut som beinene renner undan seg. Og huksa her, skjurer de inte for litt av vekter, vi undertrekker røyner og spenner et sinter her, et spekler, tror jeg i fitness som en spinkel pestilenser, men sier han fer til han simpelthen så lekker. Hei, et vidt at det førjende det alltid blir viktig for kjent. Flere legendariske roller, ja, men alle bare, tjeikaren virker bare best. Seriøst, han rikker perfekt.
Nu husker om det kanskje synder for nekv, så tror veldig realistisk av plett. Kjør om du gøymer bakgård, det sikkert ikke det verst. Prøv først til å lave trångter som man ikke får slept. Og det er ikke politisk korrekt, så hvor er først og fremst? Hvor er for gjerne sikkert dømende eldre, han sikkert er frekt, men da han prater med John Johannesson, kittler det mest. Men hey, helt ærligt, det løy jo ikke stålere på ditt lort? Jeg banner på at du blir mobbar som baden. Sikkert tog han så går til å skifte flokk. Men hey, hette er ikke orange sjånleik, hette er velja hva skal til, ikke go ein joke mer, alt det du gjør er battle green, så står oppmerksomhetshåret, han hever omgang vin, kjøtt Jakob Veie vil det gjøre reklamer enn av at det vi sunna li. Og nei, hei, og nei, jeg vet ikke hva han velger til, mot gider enten pedo eller bi. Jeg hørte svenka i jubileum og kjøpte beina ved en ferien her til. Kvoi, tog ildtankt er ikke ildtankt, og mer ser vi! Yes. Joe in the fucking home today! Yo. Joe in the fucking